Kan kommer mina bilder upp här, tror vi? Nej. Nu får ni steppa in här. Jättekul att vara här. Jag var här igår och deltog i Den tomma stolen. Var det någon som såg den föreställningen som sitter i det här rummet nu? Nice. Det var väldigt speciellt och fint. Idag ska jag göra något helt annat. Jag ska prata om Femtastic. Hur många här inne känner till Femtastic? Eller har hört om det eller har någon bild av det? Grymt. Innan jag börjar babbla så tänkte jag göra det jag tycker att jag är bättre på än att prata. Och det är att rappa. Så om det är okej för er så tänkte jag börja så. Grymt. Du kan kalla mig en feminist. Kalla mig vad fan du vill, för det säger shit. Så vad jag tycker om, saken är klar. Det är inte värt att skriva någon fucking bar, så vad? Men jag hatar på saker och ting. Att vi väljer att blunda för kraven som finns. Och man kan undra vad det innebär att bli behandlad som mindre värd. Vet du vad jag fått höra sedan dag ett? Om och om och om igen sen dag ett. Att jag är bra för att vara tjej. Att jag är bra för att vara fucking brud. Så trött på att sätta hårt mot hårt. Jag är så jävla trött på att bli spottad på. Vi är inte lika. Inte lika någonstans. Ger inte vilka fan jag krigar konstant. Ge mig balans, ge mig kvinna, man. Jag vill ha vackert och fult. Ge mig yin och yang, vad? Jag skiter i vad som är sant. För jag är fitta, din mamma. Jag är militant. Tack. Skönt. Då har vi gjort det. Jag tänkte presentera mig lite, tänker jag. Och vanligtvis så brukar jag göra den här föreläsningen tillsammans med den andra grundaren av Femtastic som heter Vanessa Marco. En big up. Alla kan sätta upp en pistol i luften och säga bop, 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 bop. Grymt. För hon är världens grymmaste människa. Men idag så står jag här själv och får babbla lite mer om mig själv. Det är nice. Jag heter Nathalie Misawi och jag kommer härifrån Umeå, är uppvuxen här. Jag tänkte försöka beskriva mig själv lite. Alltså när man jobbar med så här kultur och är så här artist så kan det vara ganska svårt att så här förstå vad man håller på med. Bara för mig att så här lägga upp min vardag och min dag kan vara så här, vad är det jag ska göra idag? Så här. Så jag har försökt strukturera upp mitt liv kring tre lådor. Så alltid när jag skriver så här, att göra listor så har jag tre att göra listor i mina olika lådor. Är det okej att jag droppar dem för er här nu? Så ni får någon form av bild här. Vad som going on. Min första låda, det är min Cleo-låda. Jag kallar mig för Cleo och jag är rappare och artist. Och i den här lådan så, på min att göra-lista så kan det ju vara sådana saker som att skriva färdigt den där låten. Skriva färdigt den där versen. Gör klart den där musikvideon eller gör klart den här skivan eller turnera. Jag släppte en skiva i januari. Jag jobbar jättemycket tillsammans med en sångerska som heter Christina Amparo. Jag började rappa när jag var 14-15 här i Umeå. Med ett gäng som heter Random Bastard som jag fortfarande jobbar och hänger med jättemycket. Och de är väldigt verksamma här i Umeå. Hiphop har alltid varit... liksom när jag kom in i den musiken så var det ganska så här, det var ganska självklart för mig på ett sätt. Det var inte självklart att börja med det, men det var ganska självklart när jag väl hade provat det första gången. Hur många här inne har liksom lyssnat på hiphop och har någon uppfattning om vad det är för musik? Grymt. Ni som inte har lyssnat på det så mycket men som kanske har liksom hört det så där, ni kanske kan hålla med om att det har ett ganska starkt uttryck. Det är ganska mycket attityd och liksom kaxighet. Och någonstans så har jag alltid dragits till det. Alltså till ett uttryck där jag inte liksom behöver vara, eller där jag får vara allt jag känner för att vara. Och inte ursäkta mig själv på något sätt. Så min Cleo-låda, det är en väldigt stor del av mig och mitt liv.
Det är min stora dröm. Jag vill bli rapstjärna. Jag vill ta över hela världen. Det är min dröm. Och det är det jag håller på med. Min andra låda, det är min Tell Them-låda som jag har valt att kalla den för. Och Tell Them, det är en hiphop och reggae workshop som jag startade tillsammans med en sångerska som heter Syster Sol för kanske 7 år sedan. Jag kommer berätta mycket mer om den sen och vad den är. Men i den här lådan, jag jobbar också på en folkhögskola nere i Malmö. En kurs och inriktning som heter urban konst. Så jag är ansvarig för liksom en hiphop-kurs på den här folkhögskolan på 25%. Och den här workshopen gör jag väldigt mycket runt över liksom på skolor, ungdomsgårdar eller i olika liksom projekt. Så här är jag mer en någon form av musikpedagog, om man får kalla sig för det, även fast man inte har någon utbildning. Men det här har jag hållit på med ända sedan jag började hålla på med musik. Och det är nästan lika stor del av mig som min Cleo-låda. Jag får liksom ut lika mycket av det, eller vad jag ska säga. Och det är lika stor dröm att få hålla på med det. Och min tredje låda, det är min Femtastic-låda. Och i den här lådan så, dels så är jag grundare tillsammans med Vanessa av det här kollektivet. Och så här kan jag vara mer av en så här arrangör eller projektledare, driva kampanjer eller sådana saker. Det är inte nödvändigtvis så att jag är den artist som står på våra scener och representerar på det sättet. Liksom. Har ni någon liten bild här nu av mig? Ja, bra. Okej, nice. Hur fantastiskt. Kan vi bara droppa, man behöver inte räcka upp handen, man bara säger. Vad tänker ni på när ni hör liksom fantastiskt? Vad får ni upp i huvudet då? Ni kan bara säga. Kvinnor, styrka. Någon mer? Bra. Ja. Feminism. Vad sa du? Fantastic. Gemenskap. Grymt. Jag tror att beroende på vart man stöter på Fantastic, alltså, så kan det vara väldigt mycket olika saker. Och Fantastic är ganska mycket olika saker på ett sätt. Antingen så kanske man ser mig göra det här, eller så ser man Syster Sol på någon konsert någonstans i landet, eller så är man på någon av Vanessas workshops, eller ser Miss Rellis musikvideo, eller så att beroende på vart man sätter på det så är det det man tänker att det är. Vi har ju fått frågan 1000 gånger, är ni typ en grupp, Spice Girls, eller är ni skivbolag, är ni en festival? Är ni... Men det finns en väldigt bra beskrivning av vad vi är. Det är väldigt konkret. Fantastic är ett kollektiv. Vi är ett kollektiv av kvinnor inom urban kultur i Sverige. Och vi verkar för en strukturell förändring av en mansdominerad musikbransch. Och vi gör det på två sätt. Eller vi har två tydliga syften. Och det är dels att skapa scen för kvinnor i vår genre i Sverige. Och inspirera yngre tjejer att ta plats med sin konstform. Och vi har lite olika sätt att göra det på. Är det någon som har... Nu har jag glömt byta bild för jag pratar så jävla mycket. Här har vi en bild på lite folk från vårt crew. Från vår senaste träff som vi hade, uppstartsträff. Är det någon som har varit på Club Fantastic någon gång? Är det sant? Är det bara två som har varit det? Åh, vad kul ni kommer ha när ni får göra det. Club Fantastic, det är vårt hjärta. Det är vår kärna och vårt hjärta. Det var så det startade. Alltså 2010, jag jobbar på Popkollo. Känner ni till Popkollo? Musikläger för tjejer på somrarna runt om i hela Sverige. Jag var liksom mitt uppe i den atmosfären. Det är en väldigt feministisk atmosfär. Det är bara kvinnliga musiker, massa unga tjejer, och man gör musik en hel vecka tillsammans. Jag var liksom helt inne i det. Vanessa skrev en C-uppsats om kvinnliga rappare. Hon drev en blogg som hette Fantastic, där hon tipsade om kvinnliga MCs över liksom hela världen.
Och Vanessa har alltid jobbat väldigt mycket, liksom väldigt politiskt, varit väldigt engagerad i FI och en väldigt uttalad feminist. Och Södra Teatern, ett uteställe i Stockholm, ringde henne och så, eller hon var kanske och hängde i baren någon dag och så här. Ja, men Vanessa, fan, vi har något datum här en tisdag. Så, något så här dåligt datum som ingen annan vill ha. Kan inte du komma och bara göra något med dina feministkompisar? Klapp, klapp på huvudet. Och Vanessa bara, ja, fan fett, ja, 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 ja. Och så ringde hon till mig och sa, vi ska ha fest på Södra Teatern, det är hur fett som helst. Så det gick väldigt, väldigt snabbt. Jag var på väg till Popkollo. När jag kom fram så liksom pratade jag med alla de här musikerna som var där. Marika Willstedt, hon som spelar piano i Så ska det låta. Hon jobbade på det här kollot. Och Lea Ceder som är en av Sveriges grymmaste trummisar. Och väldigt snabbt så drogs vi ihop till ett stort gäng som samlades i Vanessas lilla etta på Grevgatan. Och det var dansare, musiker, PR-konsulter, fotografer, artister och så vidare och så vidare. Alla grymma brudar som vi tyckte att vi hade runt omkring oss. Och det som någonstans här förenade oss och det som blev häftigt, alltså den här frustrationen, den här fruktansvärda frustrationen över hur lite brudar vi såg på alla affischer överallt. Det var liksom sommar och alla festivalaffischer var ute. Och det var så jävla mycket snubbar på alla affischer. Och ända sedan jag började rappa, och det här kan jag säga att det är samma för alla tjejer i min genre. Alla mina kollegor har samma situation. Och den konstanta frågan man får, och det här har alltså hänt sedan jag var 17 år. Hur känns det att vara tjej och rappa? Så även idag, jag har hållit på med musik i över 13 år, även idag när jag släpper skivor och vill prata om min nya skiva, så sitter jag och pratar om varför det inte finns några tjejer som rappar och hur det känns att vara kvinna och rappa. Och den frustrationen var ju också extrem. Och jag visste ju, vi vet ju att det finns en massa tjejer som rappar. Jag har ju träffat dem, jag åker ju runt och håller workshops och träffar de här tjejerna som sitter hemma och gör musik och har det här som sin hobby precis lika mycket som alla andra snubbar. Men de syns inte. Så varför syns inte alla de här tjejerna som rappar? Det är en jättestor skillnad på den frågan än att säga varför finns det inga tjejer som rappar. Så Club Femtastic blev ju för oss den plats där vi skapar våran scen. Vår liksom kärna och vårt hjärta, där vi i vårt kollektiv kan samlas och jobba tillsammans och lyfta en massa kvinnliga förebilder för det som händer när kvinnor helt plötsligt syns väldigt mycket. Alla de här som finns och existerar. Då, de här tjejerna som sitter hemma i sovrummet känner ju då att wow, här är något som jag kan relatera till. Här är mitt språk, här är mina historier, jag fattar. Och så vågar man kliva fram. För när man inte har någonting att relatera till, då är det fan inte helt självklart. Och när jag började rappa, alltså jag hade bara snubbar runt omkring mig. Jag var 18 första gången jag jobbade med en tjej som också höll på med musik. Men jag fick väldigt mycket push. Det var väldigt push, du måste göra det här, du måste lägga en vers, du måste vara med, du måste. Vilket jag är väldigt tacksam för. Annars vet jag inte om det hade varit lika självklart för mig att jag hade gjort det. Jag är så jävla dålig på att byta bild alltså. Här är lite bilder från olika klubbar vi har haft. Jag vill också säga så här att det här med frågor och sånt, jag uppskattar om ni typ ställer en fråga när fan som helst så vi bara kan hänga ut med varann. Här nere i högra handen så kan man se ett pris som vi har fått. Förra året så vann vi på King Size galan som är en stor hiphopgala i Sverige, så vann vi för årets klubb. Nu har vi kommit fram till den här bilden. Och det här är en bild från förra årets Femtastic Camp som vi hade ute i Botkyrka. Vi har haft det i 2 år. Och Femtastic Camp är ett musikdagsläger för unga tjejer. Där man får jobba med musik, skriva musik tillsammans och
avslutningsvis arrangera och stå på scen och köra de här låtarna som man har skrivit under de här 4 dagarna. Och det är ju väldigt blandat. Liksom, vissa har aldrig gjort det här förut och vissa kanske har hållit på med det ett tag och vill utvecklas. Och det är Fantastic tillsammans med Popcolo som gör det här campet. Och man kan säga att det är liksom en förlängning av Popcolo och hiphop som jag också var med och startade för många år sedan. Och det här campet, det bygger väldigt mycket på Teldem som jag pratade om i början. Är det någon här inne som har varit på den workshopen eller så hört någonting om den? Teldem, alltså det vi gör rent konkret, det är att vi liksom jobbar med musik. Vi jobbar med hiphop och rap. Men mitt så här syfte och ambition har aldrig varit egentligen att så här, nu ska jag göra alla till astunga rappare. Det är så här, någonting som kommer på köpet om det är så att man fastnar i det och verkligen vill fortsätta med det på ett sätt. Vi jobbar jättemycket med att skapa en trygg och säker miljö där man liksom inte låter sig påverkas av de här tankarna som alla vi människor bär på. Alltså, vare sig man är ung tjej eller ung kille eller gammal man, gammal kvinna, så tror jag att vi alla har väldigt, väldigt mycket tankar i våra huvuden som liksom talar om för oss hur vi ska vara för att passa in och inte göra fel och inte vara dåliga. Alltså normer, strukturer, förväntningar, lådor som vi packas in i, som vi packar in oss själva väldigt, väldigt mycket i. Kan ni relatera till detta? Och jag tror att alla som sitter här inne, alla vi har de här tankarna och de är väldigt olika, ser väldigt olika ut. Men man är livrädd för att inte passa in. Varför tror ni att man är det? Man vill inte vara ensam. Rädd för att stå utanför. Ja. Obekvämt att vara annorlunda. Man ska passa in i flocken. Passa in i flocken, ja. Vi är ett flockdjur. Vi vill inte vara utanför. Vi vill vara med. Liksom. Det är helt naturligt. Och jag tror aldrig att vi kan plocka bort de här tankarna. Jag tror att de alltid kommer vara där. Jag tror att det är kört, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att från det att vi föds så är det liksom kört. Hur medvetna föräldrar man än har så är vårt samhälle så pass liksom fucked up. Däremot så tror jag att man absolut, eller det vet jag, kan lära sig att inte lyssna på dem, syna dem och inte tro att det är en sanning. För vi tror att det är sant det som sägs. Så här ska jag se ut, det här, så här ska jag vara för att passa in här nu. Men det som händer om vi hela tiden följer det här mönstret, det är att vi inte utvecklas. Alltså vi släpper aldrig kontroll och vårt sinne är aldrig fritt. Så att vi får ingen chans att utvecklas och bli bättre, pröva nya saker, följa spontana impulser, lita på magkänslan. Så att allt det här pratar vi jättemycket om på Fantastic Camp och i liksom Teldem som det grundar sig på. Och det här tillståndet jag pratar om liksom, där man är fri i de här tankarna, man hör dem men man är inte beroende av dem, man litar inte på dem. Jag tror att alla vi människor längtar så jävla mycket efter att liksom, få vara i det. Så det är inte långt bort, det krävs inte mycket. Folk kan fråga sig, hur gör ni för att göra det? Och då brukar jag säga det, så här, men det krävs inte mycket för längtan är så stor efter att få vara liksom fri och okontrollerad på något sätt. Här är en tjej som heter Lina som det var första gången hon skrev låtar, första gången hon stod på scen och hon har en grupp idag och håller på med musik och är fantastisk. Och det är väldigt härligt. Det här håller vi på med just nu. Det är liksom någon form av flashig uppdatering av Fantastic Camp. Fantastic Youth workshop-turné. Vi ska vara i 12 städer i ett års tid. Och det är liksom 2 dagar dagtid där vi tillsammans med Studiefrämjandet åker runt i deras lokaler i Sverige och träffar unga tjejer som vill hålla på med musik. Och vi har varit på 3 ställen hittills och det har varit jättekul och givande för oss.
nu kommer jag slänga det här i ert ansikte. Bam, bara. Hur många känner till det här? Jävlar, det är lådan. Grym. Klockan 4 på lilla scenen. Och då blir det en mer ingående föreläsning om Fatta. Fatta startade också ur en jätte frustration. Det har ju som varit något form av tema liksom här nu då, Femtastic och hur det drogs igång och att vi liksom hela tiden baserar det vi håller på med på våra frustrationer. Och det här var i Umeå. Jag gick omkring på stan i Umeå. Och min kompis frågade mig, har du sett på löpsedlarna idag? Har du liksom läst i tidningen? Och nej, det har jag inte. Oh shit, du måste kolla. Och ni vet hur det är. Alltså man läser hela tiden jobbiga saker i tidningen. Och liksom, kanske att man blir påverkad av det i några dagar. Eller så bara stänger man igen då. Så kan man inte riktigt bry sig för att det är lite för jobbigt. Eller hur? Men det gick inte riktigt att göra så med det här. Jag slog upp liksom mitt uppslaget i tidningen, Aftonbladet Expressen. Där det står om en 15-årig tjej från Umeå som hade blivit våldtagen med en vinflaska av 3 17-åriga pojkar. Och alla blev friade, trots att det till exempel hade filmats. Och försvarsadvokaten till de här pojkarna sa saker som att ja, men det var inte så konstigt att de här killarna hade valt att använda en vinflaska. Därför att man har läst på Flashback och olika internetforum och sånt att kvinnor faktiskt brukar onanera med flaskor. Så det var inte så konstigt. Plus att de faktiskt slutade när de började blöda, så de ville henne inget illa. Och det här var alltså ett jävligt starkt argument i vår kära rättssal. Längst ner i högra hörnet så ser ni att det är en stor reklamannons för vin. Och det är liksom så här, man vet ju att reklamannonser kopplas liksom ihop med artiklar. Så här, det kan vara ord eller någonting som gör att den hamnar där. Eran Facebook-reklam som ni får på era sidor också liksom relaterat till något ni har skrivit i någon tråd någonstans. Och vem ni är, hur gamla ni är och så vidare. Men vilken satans, liksom, vilken chefsredaktör tar inte bort en sån reklamannons? För att det är för makabert. Jag reagerade jättestarkt och jag delade den här artikeln på Facebook. Det gick jättesnabbt, jättemånga delade den. Och väldigt snabbt så fick jag kontakt med Ida Östensson som driver en stiftelse som heter Crossing Borders. Vi har känt varann hela livet. Hon kommer härifrån Umeå också och är liksom den häftigaste feministen som jag känner. Så det var ganska naturligt för mig att skriva till henne och bara, fan Ida, det här, vad händer i vårt land och vad ska vi göra? Hur ska vi göra? Och väldigt snabbt så blev Vanessa också inkopplad i vår Facebook-tråd som vi hade, och Syster Sol. Och vi sågs bara några dagar efter det här och vi bestämde oss väldigt snabbt för att samla ihop berättelser om sexuellt våld. Sex som inte har skett på ens egna villkor. Och vi fick in över 100 berättelser jättesnabbt. Anonyma berättelser. Som vi tolkade och skrev en låt av. Och det var jag och Syster Sol som gjorde det tillsammans med Kristina Amparo. Samtidigt som Ida och Vanessa skrev en debattartikel. Som vi släppte tillsammans, som hette Fatta att sex handlar om samtycke. Så vi ville liksom två saker. Dels att förändra lagen och att man ska införa liksom förebyggande arbete i väldigt tidig ålder, i förskoleålder, för att motverka liksom sexuellt våld. Och det här blåade upp väldigt, väldigt stort, väldigt, väldigt snabbt. Och jag tror inte att någon av oss alls var väldigt förberedda på det. Vi bara drevs av vår ilska och vår frustration och gjorde som vi alltid har gjort. Att så här, okej, vi måste göra någonting. Femtastic har ingen erfarenhet av att driva liksom politiska kampanjer på något sätt. Men tillsammans med Crossing Borders så kunde vi liksom genomföra det här. Och jag tror att Fatta har varit väldigt slagkraftigt just därför, för att vi har haft de här två olika språken. Så vi har kunnat nå så mycket mer människor än vad vi hade kunnat göra om vi bara hade gjort det ena eller det andra. Jag tänkte att jag skulle
visa musikvideon för er. Har alla sett den? Nej. Den här videon då, låten som ni kommer få höra, den är då alltså baserad på 150 anonyma berättelser om sexuella övergrepp. Och vi har liksom tolkat de här berättelserna och skrivit låttexter och försökt liksom ha respekt och få in våra egna berättelser och våra egna ord samtidigt som vi liksom ska försöka svepa över alla de 150 berättelser som vi har fått in. Och det är Lamprey, ett företag från Umeå, som också har gjort musikvideon. Vi kör den. Släpp mig snälla, rör mig inte så. Tankar snurra, måste bort härifrån. Vågar inte stiga stopp, tyngd under en stora kropp. I panik, paralyserad som ett lik. Blunda, tänk dig bort, låt. Låt det gå över fort, smärtan är så stor. Önskar hela världen kunde vara här hos mig och stoppa honom. En hel armé av folk som bara kunde fucking plocka honom. Oförstående försöker leda huvudet rätt. Vi skriker men jag vet inget vettigt sätt. Jag sa ju nej men han verkar inte hört mig. Så nu vill jag bara dö. Bort från en smörgare som säger gå ner på mig. Jag har en svingande hand runt mitt hår. Skuldkänslorna och gömda ord och förbannade skam. Ingenting är som det ska. Fatta. Det är lite mer än jag kan ta. Jag är bruten för resten av livet straffad. Jag är förbannad på att han aldrig kommer fatta. Hur jag än försöker det minnen för djupet så det. Jag kommer aldrig vara den där tjejen som du älskade. Försök stå på dig, var modig och stark. Hur jävla lätt är det när mannen dock får sota för allt. Jo, vad tycker du jag ska gå när mina djupa sår är här fängelse för all i ett halvår? Är du säker på att det faktiskt har hänt? Hur kan de ställa den frågan till någon som just har fucking kränkt? Ligger vaken om natten och hatar min kropp. Flera tusen gånger var det jag och inte säga stopp. Ja, vem ska annars lägga skulden på? Jag var ingen då så jävla dum och på. Mitt hat äter upp med lust och gå av. Fan, min kropp är ett skal som jag inte klarar av. Så lämna mig ensam. Jag dör äldre själv än att dela den här känslan. Försök att tröstande ord är det jag får. Men tiden läker inte såna här sår. Ingenting är som det ska. Det är lite mer än jag kan ta. Ingenting är som det ska. Låt mig bara vara. För du kan stoppa din hand i mig. Jag sa aldrig nej så jag är din och du kan göra vad du vill. Du kan ta mig där jag aldrig blivit tagen. Supa ner mig, knulla mig fast jag är avslagen. Kör upp en flaska i min fitta tills jag blöder. Skrytande framför dina boys och dina bröder. Är det sånt som du vill lära dina söner? Så systrar och mödrar, ha mina böner. Ingenting är som du ska. Fatta. Det är lite mer än jag kan ta. De borde fatta. Ingenting är som du ska. De borde fatta. Låt mig bara vara. Låt mig vara. Ingenting är som du ska. Säg det till dem. Lite mer jag kan ta. För det är så fakta. Ingenting är som du ska. De borde fatta. Låt mig bara påtiga, jag har tid nog. Haft nog många tankar om mord. Räcker inte längre med några lugnande ord. Tänk om han idag vet vart jag egentligen bor. Han stoppar ner sin hand nere i min blöja. Så baby, kom låt oss nu bara börja. Han stängde dörren och slet av min tröja. Han börjar peta, börjar flossa, börjar töja. Jag börjar gråta, slutar gråta, börjar glömma. Och då börjar han jaga mig i mina drömmar.
Känslor forsar nu, inte bara strömmar. Ser massor nya sår, inga nya sommar. Ingen anmälan, sällan de blir dömda. Torkade tårar och ärren blev ju gömda. Min hjärna flippa ur fast jag inte flödrar. Psyket checka ut fast ingen som stötta. Läs på tiger, jag har tid nog. Haft nog många tankar om mord. Lägger nu ner alla mina dolda kort. Om du ger mig ett bord och du läser dem fort. Förlåt alla mina aggressioner. För många menar att anförtro mig. Förstå nu att jag sårat personer. Vill älska mig, tappa fan alltid modet. Jag ska inte en tron aldrig förstå det. Fan att jag alltid ska fucka relationer. Ett plus ett är ju faktiskt ambitionen. Ett plus ett vill känna passionen. Fan vad kräft inte känna personen. Så, hur mår ni? Det kan vara ganska så här heavy att se den här videon om man inte har sett den förut. Vilket är bra på ett sätt. Fatta startade som en kampanj mot sexuellt våld och för samtycke i praktik och lagstiftning. Och idag så har Fatta vuxit till en stor, stor rörelse med över 40-50 000 följare på Facebook och extremt mycket aktivister som jobbar med oss över hela landet. Och jag har bjudit hit en av de aktivisterna som har jobbat väldigt länge i Fatta, Kristina Wixell, som kommer att prata lite och berätta de väldigt bra sakerna som har gjorts och som händer i Fatta just nu. Så en applåd för Kristina. Hörs jag igen här nu? Ni hör mig. Jag blir tagen. Jag har hört den här berättelsen. Jag vet inte hur många gånger jag har sett den här videon, hur många gånger som helst. Och ändå blir man liksom fortfarande så här skakig när man ser den. Och det tycker jag är häftigt. Och jag tycker också att det är styrkan med Fatta att kombinera kultur, musik, konstarter med politik och göra det så starkt så att man verkligen känner det i hjärtat. Liksom. Mm. Jag är Fatta-aktivist. Och vi är väl kanske 40-50 aktivister som jobbar med Fatta. Precis som Nathalie berättade så började det vara tanken att det skulle vara en kampanj. Det skulle vara en musikvideo, en debattartikel och så skulle det vara det. Och intresset blev så himla stort och genomslaget så häftigt så att det har liksom bara rullat på och fortsatt. Och nu har det gått nästan 1,5 år sedan allting drog igång. Och det är fortfarande så aktuellt tyvärr och kommer nog fortsätta vara det. Jag har med en lapp för att jag tänkte prata lite siffror. Man uppskattar att det sker ungefär 100 våldtäkter om dagen. Det vill säga 36 000 om året i Sverige. Det är bara 6 000 av dem som anmäls. Vilket bara är ett problem i sig. Ska jag byta? Ja, du ska få byta. Fatta arbetar då för att försöka nå ut brett, att göra de här frågorna på ett enkelt sätt, att prata om samtycke och om sexuellt våld på ett sätt som alla kan ta till sig av. Och ett sätt har varit att helt enkelt bara göra merch, alltså som tröjor, smycken. Och det kan tyckas då kanske lite banalt och enkelt, men det är så häftigt, alltså var man än går. Jag lovar att ni kommer se Fatta saker under MR-dagarna på personer, smycken. För att det är så himla spridet. Alla vill bära Fatta grejer. Och det som är häftigt med det är att de som bär till exempel Fatta smycken eller Fatta tröjor eller Fatta påsar eller vad det är, får alltid frågor. Vad är det här? Vad betyder Fatta? Vad menas med det? Och då är de också ofta ganska insatta och vet vad Fatta är, för då kan de få berätta om det här och är på så sätt våra ambassadörer. Så vi har liksom tusentals ambassadörer i Sverige som hela tiden berättar om vårt arbete. På den här bilden kan man även se att det inte bara är vanliga människor som har Fatta grejer utan även politiker. Ofta när man ser riksdagspläderingar så är det politiker som har på sig Fatta halsbandet. I Idol har vi sett Fatta halsbandet, i tv, på kända personers Instagram-konton så har de Fatta tatueringar och Fatta tröjor och så vidare. Du kan byta också. Och det här är också häftigt. Personer utan att vi uppmanade personer till det så
använder de sig av Fatta varumärket och gör konst av det. De bland annat gör saker som vi får sälja. Det är folk som har stickat mössor som vi har sålt till förmån för Fatta. Det finns hur mycket sådana här exempel som helst. Om man söker på Instagram eller på Twitter kan man hitta hur mycket exempel som helst på personer som har spridit Fatta. Med graffiti eller olika sorters konst som de säljer och som de sprider. På eget initiativ. Vilket också är väldigt häftigt. Jag kan byta igen. Det här gjorde vi för, vad blir det, januari. För nästan ett år sedan i januari. Så tillsammans med ett flertal organisationer som på olika sätt jobbar med sexuellt våld så arrangerar vi en manifestation. Det här var också en reaktion på en sån här helt absurd dom som kom precis i början av januari. Det var jättemånga som blev upprörda. Och så drog vi ihop det här och uppmanade folk att komma till medborgarplatsen för att prata om samtycke och uppmana till samtycke i lagstiftning. Och då kom det över 5000 personer som stod där. Det var personer som talade, det var personer som sjöng, höll dikter. Gudrun Schyman var där, Birgitta Olsson var där och höll tal. Så det här är också väldigt politiskt överskridande. Men det som var så häftigt med den här manifestationen, det var 5000 personer där. Det var första gången som en hel manifestation livesänds på både TV4 och Aftonbladets sidor. Så att alla kunde sitta hemma och vara med också. Och efter det här så beslutade de två enda partierna som var kvar i riksdagen som inte var för samtycke i lagstiftningen. Bara ett par dagar efter den här manifestationen så gick de ut med att de hade ändrat sig och att de var för samtycke. Så nu när man frågar de politiska partierna så säger samtliga att de vill ha samtycke i den svenska lagstiftningen. Det som har hänt och som är lite tråkigt är att det har kommit ett beslut. Precis innan valet så kom det ett beslut från den regeringen om att utreda om samtycke ska bli en del av lagstiftningen. De vill ha en till utredning. Och det har redan gjorts två utredningar som har konstaterat att samtycke behövs och hur det skulle kunna se ut. Så att det här är lite tråkigt, men vi får se nu hur det händer med den nya regeringen, om de kan få det här att gå lite fortare och införa det direkt istället. Jag kan få byta igen. Vi har också haft en massa sociala medier-kampanjer. Som ni ser så är det både politiker och musiker och vanliga människor som ställer upp. Det här Fatta Tattoo. Vi uppmanade 100 personer, eller vi skickade ut såna här gnuggisar, alltså fake tatueringar till 100 personer i Sverige som la upp bilder på sina tatueringar på Instagram och på Twitter. Och så var det en av de här personerna som hade gjort en äkta tatuering. Och så frågade vi personer, gissa vilken som är den äkta, kan ni gissa? Det som var så sjukt då var att det dök upp på, när vi sökte på den här taggen så dök det upp jättemånga äkta tatueringar som inte vi kände till. Så att det här funkade ju inte riktigt, för det var jättemånga redan som hade gjort äkta tatueringar, precis Fatta-loggan eller olika former av Fatta-budskap. Och nu har jag även Jonas Sjöstedt, jag vet inte om han syns på bild här. Ja, han är där uppe i hörnet, men det var inte den riktiga. Efter det här så tatuerade han också Fatta-loggan direkt. För han sa i någon intervju, jag vet inte hur medveten han var om det, han sa i en intervju, ringer Ida Östensson mig och ber mig tatuera mig på riktigt, så gör jag det. Och han visste inte vem han pratade om. Fan, han gjorde det. Så hon ringde upp. Så ett par månader senare så tatuerade han in Fatta-loggan på benet. Det är också, tror jag, första gången det har hänt i svensk historia att en politiker har tatuerat ett budskap från en kampanj som rör en sakfråga på det här sättet. Och då det sista som händer just nu. Man brukar oftast använda det här uttrycket att alla känner någon som har blivit våldtagen, men det är ingen som känner någon som har våldtagit. Det är ingenting som vi pratar om. Vi pratar väldigt ofta om hur offren ska skydda sig och hur man ska se till att inte bli våldtagen och så vidare. Och det är en av våra viktigaste punkter som vi vill förändra. Och 98% av de som anmäls för våldtäkt är män. Vilket då gör det naturligt att det är också där vi måste ta tag i problemet. Det tycker inte Paolo Roberto. Nej, han tycker inte det precis. Att det är ett problem. Så att det senaste som har hänt med Fatta är att vi har startat något som heter Fatta Man. Som är då ett specifikt initiativ. Och det handlar inte om att det ska vara separatistiskt för män. Utan det handlar om att män ska kunna prata om maskulinitet och varför det är skadligt. Prata om hur män ser på sex, hur män ser på kvinnor.
och försöka lösa det på något sätt. Och det har också blivit jättehäftigt. Och inom kort så kommer det hända mycket saker med Fattar man. Mm. Det har samlats in ungefär på samma sätt som ni gjorde precis i början. Har det samlats in berättelser från män som känner att de har gått över gränser och som vill arbeta med det på olika sätt. Så det kommer komma jättestor kampanj om det inom kort. Och det är ungefär det jag har. Men som sagt, 16:00 så kommer jag prata lite mer om Fatta. Och också berätta just om hur det började och så. Mm. På lilla scenen. Så då är ni jättevälkomna om ni vill lyssna mer. Tack. Tack, Kristin. Ska se vad som händer om jag gör så här. Ja, det gör vi så där. Tack så jättemycket. Jag tänkte lite så här att... Jag tänkte avsluta med en video som man mår väldigt bra av. För att liksom light up the vibe. Och just det här... Känner ni att ni har någon liten bild av vad Femtastic är nu? Är det någon som har några frågor förresten? Jag sa det i början, men ni får jättegärna fråga om ni undrar någonting. Just det jag pratade om, att fundera lite på vad som gör en extremt förbannad. Alltså verkligen att våga, så här, vad är det som gör mig så himla arg och frustrerad? Och vad är det som gör mig glad och lycklig? Och vad är det för något jag älskar att göra? Och någonstans däremellan, liksom, när de här två möts, så tror vi att liksom, där finns liksom passionen och elden. Och ja. Jag tänkte, alltså, har ni någon fler, eller vad har ni på gång? Femtastic? Alltså, vi har ju hela tiden varit involverade i ganska mycket olika projekt. Förra året så var vi i Sydafrika, ett projekt som heter Kwai, och spelade in musik med sydafrikanska musiker och artister i en månad och gjorde en skiva som vi släppte och turnerade med. Och nu så är vi väldigt inne i Femtastic Youth-turnén och jobbar väldigt mycket med det. Men vi driver också ett projekt som heter FAM, som är ett samarbete mellan Damn Dutchies, som är ett väldigt liknande kollektiv som Femtastic fast i Holland, som vi samarbetar med här i Sverige, och har varit i Holland och spelat in en EP som vi kommer släppa snart och videos och turnera med i sommar. Så det är väldigt likt Kwai, bara det att det är bara kvinnliga rappare och producenter och sådär. Någon mer sitter och tänker på något? Jag tänkte att min eld och min liksom passion uttrycker sig väldigt bra i en musikvideo som jag släppte tillsammans med Kristina Amparo för några månader sedan. Och jag skulle vilja dela med mig av den till er, för att den talar väldigt mycket för vårt crew och vårt kollektiv och det vi liksom håller på med. Och den heter Gå på salong, så jag skulle vilja att alla liksom hänger med mig till den här salongen och liksom känner vibben där en stund. Och jag säger lite tack för mig där, om det inte är så att man har fler frågor när vi har sett videon och så självklart svarar jag på dem. Men annars tack så mycket, och jo, vi går på salong. Jag snackar skit på salong, gör mig fin på salong, vaxar ben på salongen, men aldrig mer på salongen. Jag blir en ny på salongen, det är ganska dyrt på salongen, men jag får extra pris på salongen, så du kan få det bak i kongen. Jag vill hänga där gussarna hänger, det bara det. Och på salongen har en kvinna alltid varit i fred. Det är inte han jag gör mig fin för, var du fått ifrån? Hänger på salongen bara för att det är tjock med vår. Alltid varit så i 1000 miljoner 80 år. Smider våra blad som man vill så, skiter på den banan, där får vi lov. Inte dig jag gör med fint, var det skärsligt. Fixa mina naglar bara för att det är härligt. Gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, gå på salong. Gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, gå på sack, gå på, gå på sack, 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 sack. Gå på sack, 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 gå på salong. Gå på sack, gå på sack, gå på sack. Så gå på sack, gå på sack, gå på sack, gå på sack, gå på salongen. Jag gör mig fin, jag plockar bryn, gör manikyr, fixar frisyr. Det är så skönt att kliva in och bara slappna av. I alla världens städer är salongen vår oas. Här faller burkar ner till marken och vi snackar skit. Jag möter mina syrror, här är alla varandra lik. Vi öppnar i håret, smider vi planer om att ta över.
Thanks.